ni vem det är? Du, det ska vara så förbaskat dåligt TV. Klart som fan att det är viktigt. Vad tror du annars att jag skulle här att göra? Svenskar har inte haft ett eget riktigt krig på 200 år. Vad i hela helveten är till för egentligen? Jo, det blir kärvt. Kärvt? Hur fan tror du att vi ska kunna göra? Jorma! Skicka svensken. Jorma! Gå nu! Jag går och skiter först. Jag tar den här. Satan, 4 dygn till i det här jävla helvetet. Det här var väl kul? Du har ingen hjälm. Ja, just det. Tack ska du ha. Johanna, vänta! Hör du inte när jag ropar på dig? Här är din frånvarorapport som jag vill att dina föräldrar tittar på. Är allt bra med dig? Ja. Den är tom. Men vad har du gjort av pengarna? Jag måste kissa! Vad har du där? Ingenting. Får jag se på ingenting? Nej, nu tar vi rast. Jag sa att vi ska ta rast. Jag är inte färdig. Du ska väl ut som alla andra? Det är bra med en nypa frisk luft. Kom igen nu. Fattar han inte? Eller bryr han sig inte? Kom igen nu då. Stå på dig.